Ja, det är ju klassiskt. Man drar i en och den andra åker upp. Där så åker den tassen upp där. Och drar den tassen så åker... Bara till dig! Bara till dig! John? Mm? Nu är det dags för dig. Vad har du någonting att bjuda på? Du är ju en tusenkonstnär. Jag är en tusenkonstnär. Jag ska visa en utav den. 999:e ska jag visa. Det här är faktiskt en grej för, till Maria. Titta här vad jag tar med mig. Tassels. Tassels. Well. Ja, lite tassels. Det här är ett speciellt trick som jag gjort bara för dig. Det här är alltså tassels, alltså magi tassels kan man säga. Och det här är så fantastiskt. Det är två stycken pinnar. I dem har jag satt då så här tassels. Två stycken tassels. Och sen när man drar den tassen där så åker den tassen upp. Klassiskt. Va? Ja, det är ju klassiskt. Man drar i en och den andra åker upp. Jaha, nu jag förstår det. Men det här, nej, men jo, men när drar du den där så åker den upp. Ja. Ja, det är bra. Variation, säger vi. Då tänker du så att det kanske finns någonting däremellan, eller hur? Ja. Nej, titta, ingenting däremellan. Det finns ingenting däremellan. Men när man då drar den tassen så åker den tassen upp där. Drar man den tassen så åker den tassen upp där. Och den åker upp där, eller hur? Ja, ja, därför att du har en tråd runt där. Eller hur, Ingvar? Jo, nej, men så är det. Alltså, kan vi inte stänga av hennes mikrofon? Alltså, ja. Alltså, du har ju helt rätt. Det är det som är... Men vet du vad? Jag har en sax som ligger där. Kan du ta den saxen? Kan du ta den? Och så gör du bara att du bara... Klipp av den här tråden, ska jag säga. Titta, nu har du klippt av den tråden som går emellan här. Nu funkar det ju inte, eller hur? Va? Nej, precis. Så när jag drar den tassen där så åker den tassen upp där. Och drar den tassen så åker den tassen upp där. Och drar den tassen så åker den tassen upp där. Eller hur? Det är fantastiskt. Men. Du som är tassel-expert, du måste ju få prova själv. Så. Bara dra lite. Dra lite så här. Ja, nej. Alltså, nu vet jag inte vad som... Vet du vad som händer här? Det här är det bästa av alltihopa. Man måste ju naturligtvis, det vet ju du själv också, man måste ha en spare tassel, en extra tassel. Den har jag här inne. Och om man drar i den tassen så åker de där och så åker den in där, så är allting klart. Eller hur? Bara till dig! Bara till dig! Love it! John, fantastiskt bra.